Böten upp. Men ingen om nu. Allt är fullt. Och så stänger fest. Han är här och han är här. Vi måste ha någonting. Vi kan hitta en gemenskap. Ja, precis. Jag håller helt med. Vi kan hitta en gemenskap. Vi kan vara aldrig kommer ihåg att det är helt och i